du ber. Jag försöker tro, men det går inte. Jonas, från vilka omständigheter kommer du? Vad är det som driver dig? Det begriper du väl? Jag har varit hos dig många dagar nu. Och jag ber dig, anförtro mig. Berätta, jag är här för att lyssna. Jag är ingen ond människa. Men du får äta sig mätt. Och klä sig varmt i hela det minsta han kan begära. Du måste försonas med dig själv. Ta emot Kristus i ditt hjärta. Omfamna gudomligheten. Jag bävar inför dig, gudomliga. Mitt hjärta är fullt av mörker. Det är ett svart hål. Jag är förlorad, begriper du inte det? Det finns bara en plats för sådana som jag. Det finns förlåtelse. Det finns ett lugn.